Hej allihopa och välkomna till ytterligare en Weekend League Recap som vi har spelat ytterligare igen. Och jag sa att jag skulle spela hemma hos mina föräldrar, gjorde inte det utan jag spelade hemma hos mig. Som ni vet, det går inte att få 30 hemma hos mig. Men vi slutade ändå topp 100, närmare bestämt topp 25. Vi hade lite, vad ska man säga, intressanta motstånd. Vi mötte en spelare i Allsvenskan. Vi vände en helt sjuk match från både 5-1 och 6-2 till vinst i förlängning och rage quit faktiskt. Så att det är intressant Weekend League och jag hoppas att ni ska följa med på den här resan. Men innan vi gör det så tycker jag att ni ska lämna en like på videon och inte glömma att subscriba på min kanal, så får ni mycket mer sånt här till framtiden. Som vanligt så tycker jag att vi börjar med att bara snacka lite om en normal match, hur den ser ut i Weekend League för mig. Och den ser väl ut ungefär sådär. Man möter en 2-3 team mot er, 2-3 ikoner. Man vinner med en 4-5 bollar ungefär. Men den här matchen var lite speciell. Jag får den här otroliga straffen. Till att börja med, Ronaldo kliver fram, skjuter i mitten. Jag skjuter i mitten mycket på straffar på senare tid. De verkar gå in faktiskt. Så att vi får se lite hur jag gör. Jag är fortfarande väldigt osäker på om man ska skjuta så här. Man går ju bara på magkänsla. Går jag på magkänsla när det gäller straffar, då missar jag 80%. Sen släpper vi in det här målet. Jag visade det i hur dåligt FIFA var. När jag bryter bollen flera gånger. Men vi har faktiskt 2-1 på hörna. Så att det är liksom, ja, det jämnar väl ut sig kan man säga i bullshit-mål. Sen kommer Mbappé här, skjuter. Jag vet inte vad hans målvakt gör där. Han försöker inte ens ta det, men Mbappé får stå och skjuta där. Då finns inte så mycket att göra. Sen har vi lite tur här, får returen med oss när nej gör 4-1. Och ja, knyter det även som man brukar göra när han gör mål. Så är vi ett fint dribblingsmål här in till Mbappé, 5-1. Inga problem i den här matchen. Men han skulle faktiskt komma tillbaka och faktiskt göra lite match av det. Han skjuter den rakt framför min Maldini. Jag vet inte riktigt vad som händer med min tackling där. Bollen tar han i alla fall inte. Det är någonting som är helt säkert. Ronaldo sen till Neymar. Neymar en kroketta i sidled. Och sen lägger in den i främsta hörnet. Ganska enkelt mål. Ganska simpelt mål. Men mål är det. Är det i alla fall. Zlatan gör sen. Vet du det? 6-3. Och han kommer tillbaka till bara i två mål jag leder med här. När han hittar den här djupet bollen till Zlatan. Den dunkar in den bort och det finns ändå lite tid. Så att ja, jag har sett sjukare comebacks än det här. Men jag stänger matchen definitivt på tilläggstid här. När Mbappé kommer med en dragback, lägger in den. Ja, han flyttar sin målvakt för mycket där. Han har inte behövt flytta honom nu. Sen går vi in i de lite tuffare matcherna. Till exempel den här som var rätt tuff. Han är ett väldigt, väldigt bra lag. Jag får lite tur med mig hem med Ronaldo. Han går ju till och med målvakten i det hörnet. Men det är för väl placerat. När vi lägger in vår egen tur på ett blockat skott. Sen, grön time i bortre med Nazario. Jag äntligen börjar lära mig lite att använda honom. Det är andra Weekend League jag spelar med honom. Man behöver ju några matcher med spelarna för att komma in i det liksom. Hans team of the Ronaldo reducerar dock den här matchen. Men min Ronaldo slutt fint. Tornado inlägg till Mbappé. Och det, jag kommer ihåg att jag utbrast här. Det här spelet är så dåligt. Nej, jag gjorde det där målet. Och sen kommer Schlefitta igenom och gör 4-1. Och det ska bli ännu mer mål i den här matchen när Neymar glider igenom här. Har lite tur, får den till Ronaldo. Pang, grönt här. Man flyttar målet en fel och den sitter 5-1 och vi har en rage quit. Inga problem med den här matchen. Sen möter vi det här laget. GIF Sundsvall, Ambul. Ja, han spelar för Sundsvall i Allsvenskan helt enkelt. Och jag tänkte att shit, den här matchen är viktig att vinna. För vi möter Sundsvall nu i helgen i Allsvenskan. Neymar gör 1-0. Sen ska, får vi lite fördel här. Ronaldo skjuter där, den blockas. Jag tycker jag borde ha fått in den där. Hörna får vi dock och den når Mbappé högst på. Han är ruggigt, ruggigt bra på hörnerna i luften. Sen kommer R9 här. Uff, vilka fint. Alltså det är helt, helt ostoppbar här. Lägger in 3-0 redan efter 25 minuter. Jag var väldigt effektiv i den här matchen ska sägas. Här gör han dock ett fint mål med Mbappé när han skjuter in den bort. Det går inte att göra så mycket alls för försvararen här. Sen kommer dock Nazario igen. Gör det ganska likt mål som han gjorde där. 4-1 helt plötsligt. Och det är bara skjuta med Nazario i de där lägena. Skjuter på first touch liksom. Och de inte blockar, då blir det mål i de där lägena. Misslyckad inlägg här, Hullit grön time, bra räddning utav hans målis där. Och Mbappé ska faktiskt nå högst på även den här hörnan och nicka in 5-1. Skönt att kunna göra hörnmål, skönt att Mbappé är sugen på att nicka in om vi vinner 5-1 mot GIF Sundsvall. Får se hur det går i helgen, om Mbappé spelar, vi får se, jag vet inte riktigt. Sen möter vi det här laget och ja, det blev lite mer trubbel i den här matchen kan man ju säga. Han var ruggigt, ruggigt, ruggigt bra. Och jag ska säga, efter den här matchen så kommer jag ju bara att visa matcher från min stream som jag spelar. Jag streamar ju väldigt många matcher den här weekenden. Så nu kommer ni bara få höra min röst när jag kommenterar er igenom vad som hände under mina streams. 1-1 i den här matchen är det efter det där BS-målet. Sen ja, får han ett BS-mål med sig, så han gör 2-1 när hans Filippa Andersson glider igenom med en heel-to-heel. Jag ska dock kvittera inte långt därefter med Nazario som jag säger. Slår man inte first time på honom då skjuter han in den om du bara skjuter. Höger, vänster, spelar ingen roll, 5-star weak vet ni.
Sen kommer han faktiskt fri här, och den här blev jag lite förvånad över att jag fick in. Men han flyttar målvakten lite så att vi får in den här med vänsterfoten i första hörnet. Sen ska vi faktiskt utöka vår ledning här när Neymar kommer. Spelar in den till Julisita. Julisita kliver fram. Neymar, Nazario. Han kan inte göra så mycket, han läser mig. Men jag bara vänder så mycket som jag kan med R9 och sen grön time över den i bortre. Och han ska faktiskt komma tillbaka i den här matchen när mitt skott, eller hans skott blockeras utav min Mendy där. Men det blev inte så mycket mer än så. Sen möter vi det här laget, Odio FIFA. Jag hatar FIFA, betyder det på spanska. Och ja, det gjorde jag efter den här matchen också kan man säga. Grön time med Neymar i bortre där. Fint skott, skulle lika gärna gått utanför, men det ska ju gå in så att det är ingenting att klaga på där. Schullit kommer sen och hittar in till Neymar som är en fin dragback. Hittar in den i bortre, stolpe in. Underbart fint mål om jag får säga det själv. Sen kommer han dock här på kanten med sin Mbappé tror jag att det är. Och sen gör han en tornado över min Cancelo. Hans George Best vinner mot min Mendy som inte ens går upp i nickduellen. Och jag skriker ut, det här spelet är dåligt. Ronaldo in till Neymar här. Jag behåller kylan här, låter honom flytta målet. En grön timed, öppet mål på den sidan. I princip 2-2 med Neymar. Sen gör han ett fantastiskt fint FIFA-mål här. Han spelar runt bollen mycket. Hittar ut den på vänsterkanten här. Neymar. Sen går den till cam här. Och Dybala är en spelare som tappar bollen mot min Sergio Ramos här. Spelar inte så stor roll. Jag spelar inte, tar vi bollen återigen här med min Vera som ramlar till och med. Bäst Kroketa skjuter upp på min Maldini. Han får returen och lägger in den där sent i matchen. Sen fick vi inte låna bollen så mycket efter det, utan vi torska faktiskt den matchen. Det skulle vi absolut inte ha gjort, men det gjorde vi. Sen mötte vi den här killen. Så en match vi kanske skulle ha torskat men inte gjorde. Så det jämnar väl ut sig. Ronaldo nickar in 1-0 på en BS-hörna här. Och sen får vi en hörna igen. Som vi kommer att nicka in med Schullit. Skönt 2-0 mål. Förlösande, jag spelade inte fantastiskt just här. Men han gör även här ett lite tråkigt mål när han Ronaldo skjuter in den där. Det finns ju absolut ingenting att göra på de där målen. Förutom att flytta målet. Men det är liksom risk för att han kan skjuta i båda hörnen. Sen hittar han en kvittering med sin Neymar. Fint grönt tajmat skott i första hörnet där. Sen är vi inne i förlängningen här nu när han faktiskt kommer att ta ledningen här. Han hittar in den till sin Ronaldo här som skjuter rakt genom min Maldini. Och hittar in den i bortre. Men vi ska komma tillbaka till när Ronaldo hittar in den till Zlatan. Vi får faktiskt 3-3. Jag blev förvånad över att den där bollen gick in. Sen hittar vi Ronaldo här på kanten. Dribblas in. Hittar inlägget. Vi har tur här. Vi bissar in den där med Mbappé. Jag trodde att domaren skulle blåsa frispark eller någonting. Men det gör han inte. Utan vi vinner matchen. Nästa match. Sjukaste comebacken någonsin i den här matchen. Vi gör 1-0 ganska tidigt. Sen pangar han Ronaldinho in. Den där med full kraft. Det är inga problem för hans Ronaldinho att slå in den där. Sen så har vi lite otur här. Skott rakt på min De Gea. Jag vet inte riktigt vad han gör. Eusebio. Ja, det finns ingenting att göra där. Utan det är 2-1. Hans lån i Eusebio är säkert på till och med att vara. Sen slarvar jag i passningsspel och så sätter han den där. Det är helt osannolikt att han sätter den där med Zlatan när bollen kommer så där. Lite pre-patch-mål kan man säga. Sen slarvar jag ytterligare en gång. Eller ja, här var det ju slarv, men jag siktar ju inte riktigt dit kan man ju säga. Så han gör 4-1 här. Och nu är det tufft att ta sig tillbaka den här. Tre måls underläge. Sen sätter han en djupledsboll över till hans Zlatan som löper perfekt här. Och bara stenhårt med sin vänster tå lägger han in den där. Och vi ligger under 5-1. Han dabbar mig där. Vilket var, ja, det här var en jobbig stund. Vi har dock 5-2 på en straff här. Det är ändå bara 3 mål. Vi har nästan en hel halvlek på oss. Men hans Zlatan ska tornada precis framför mig. Och han gör 6-2. Och ni ser ju själv mina live-reaktioner här vad som händer. Ronaldo, fin dragback. Tillbaks här. Lurar hans målet åt fel håll. Lägger in den i första. 6-3. Sen hittar vi in till Ronaldo här igen som dribblas igenom. Fel hörn igen för hans målvakt. Fina mål som jag gör här tycker jag ändå. Sen kommer min William och pangen in. Jag tänkte så här, jag testar att skjuta vad. Vilket jag gör. 6-5. Vi har dryga 10 minuter kvar här. Jag tänker, jag hoppas jag får en chans i alla fall. Och det får jag när Ronaldo kommer här. Dragbackaren. Dragbackar tillbaka sen. Återigen. Hittar inne på bortre. Och här skriker vi för att här är vi glada. Det var mycket haters inne. Mycket troll. Och vi fick tysta dem genom att kvittera. När vi kommer tillbaka från ett 4 måls underläge. Både 5-1 och 6-2. Så vi fick en fin liten hysch där. Om ni vill se allting i live så tycker ni ska gå in och följa min Twitter. Där jag har lagt upp allting med ljud. Jag får inte göra det på grund av copyright musik. Här i alla fall nästa match. Hittar Ronaldo in den här. Det här är alltså sista matchen. Ni ser att jag ligger 28-1 här. Mbappé kommer sen och kommer att göra 2-0 här. Och det här är en match som jag är klart bättre i. Men jag saknar edging. Jag är väldigt, väldigt trött.
när jag spelar den här matchen. Neymar hittar in den där stolpen, men vi får i returen där lite turligt in till 3-0. Här känns det som att det är GG. Men han gav inte upp förrän jag gjorde mitt 4-0 mål med Neymar här. Tornadoinlägg på bortre, som så ofta för, rakt på Hans Alisson. Bollen går in i mål och vi kommer att få en ragequit på det där. Och ja, det är en bra helg på många sätt som vi slutar faktiskt 24 i världen. Har inte förändrat mitt lag sen förra Weekend League, förutom att jag skaffat in en bättre João Cancelo på högerbacken. Och jag känner mig väldigt, väldigt, väldigt redo inför E-allsvenskan som är nästa helg. Och vi kommer att spela 5 matcher, allting jag spelar för. Vi kan sluta toa till sist i princip just nu. Så att, vi behöver ert stöd till nästa helg. Och tack så mycket för att kolla på den här videon. Glöm inte att ge den en like och subscribe på min kanal. För mycket, mycket mer sånt här till framtiden. Så får ni ha det så bra lite.